So, further in Kepti and two goals. Describe the game. It was a great first half, I thought. The team was very composed, passed the ball around, and we really took control of it. So, it was a good first half and then an okay second. So, describe the goals. I don't remember the first one. The second one was a great give and go between Ida and Una, and it came through to me one-on-one with the goalie, and I just hit it really hard, and fortunately it went in. Ja, videre i cupen, Janne. Fortell om kampen. Ja, i match vi börjar väldigt bra och styr totalt första 45 minuter och leder väldigt rättvist med 3-0. Andra halvlek som vi styr och ställer lite grann som vi vill ändå, men vi skapar en hel del målchans, vi gör inga mer mål. En match som jag är väldigt nöjd med att vi vinner och vi har väldigt bra spel långa stunder. Vi släpper väl inte till någon målchans med värd namnet som jag kommer ihåg så här direkt. Säkert har de skapat någon målchans på oss, men de är lite bättre idag än när vi mötte dem sist. Och vi spelar en bra match och vinner rättvist med 3-0. Tack. Tack.